Vi är redo. Ja. Och stanna. Expo-området här på DreamHack har ju väldigt mycket att erbjuda. Så det vi ska göra är att vi ska ta en runda runt Expo bara och prata med lite olika utställare och se vad de har att erbjuda. Vi ska givetvis börja med våran monter som heter Night City, så vi tar oss in och så kikar vi vad som händer där. Nu är vi framme vid våran monter som då som bäst kan beskrivas som någon form av Tivoli med Cyberpunk 2077-tema. Det du går ut på är att man går till olika bås och tävlar i olika saker för att samla coins och sen snurra på ett hjul där man kan vinna feta giveaways. Nu är det riktigt mycket folk här inne, men vi går in och sen så försöker vi tävla och samla lite coins. Station nummer ett som vi ska testa är en form av aim game där man ska med nerf guns pricka olika måltavlor och samla poäng. Ju fler poäng man får, desto fler coins. Så vi ser hur bra aim vi har. Kör vi! Det var mitt i alltså! 200. Ska skjuta på double up, det står i vägen. Nej! 400 poäng fick vi. Se hur många coins vi får för det. Två coins för det. Okej, då har vi två coins än så länge. Vi behöver fyra för att snurra på hjulet. Jag tänker att vi kör Keyboard Warrior. Det måste vi testa. Okej, Keyboard Warrior går ut på att man ska skriva så många ord som möjligt på en minut. Ju fler ord man klarar av, desto mer coins. Så vi ser hur detta går. Vad är det? Vad fan är det för ord jag får? Grejen är jag saknar ett lillfinger så att det är lite handikapp. Yes! Fick vi en coin här i alla fall. Inte helt fel. Min coin. Då har vi tre stycken totalt. Nu har vi tagit oss till en ny tävling. Och här är det Memory Mania som gäller. Då ska man alltså sätta in RAM-minnen på plats, 8 stycken. Den som gör det snabbast får en coin. Så att vi bara kör och ser hur det här går. Det borde jag vara bra på, tänker jag. Är du klar? Ja. Kör! Nej! Godkänt. Då är det du som vinner coin. Det gick inte så bra för mig. Jag tror jag är arbetsskadad. Jag gör det här för försiktigt. Det är det som bra är grejen. Spelat, Sia. Bra spelat. Ja, det gick så där. Då fick ni ett litet smakprov på tre av stationerna i alla fall. Men här finns många fler. Vi har till exempel våra komplett PC laptop nu för tiden också. Som man kan gamea på. Vi har lite VR och vi har en Atlantis bar. Så man kan vinna platser för att gå och få lite en sneak peek preview på Cyberpunk 2077. Och så finns det coinkart och lite annat. Men nu har vi i alla fall tre coins. Så vi ska se om vi kan få snurra på hjulet ändå om de är snälla mot oss. Hej Noah. Du är ju snäll, eller hur? Du är jättesnäll. Jag lyckades bara samla ihop tre coins, Noah. Ja. Okej, okej. Nej. Det är en påse då, visst. Ja, ja, ja. Sen, så. Kom igen nu. Jadå. Yes. Okej, okay, Noah. Det är nu jag tar epiken. Är det smid? Är det smid, eller? Jobbar du på komplett? Ja. Nej! Nej. Den är tillbaka. Den vill inte. Gudarna är emot mig. Det blev ingen vinst för mig här idag i alla fall. Men det är många som har haft väldigt tur här. Men jag har aldrig tur i spel. Vi går vidare till resten av Expon och ser vad de andra utställarna har att erbjuda. Då har vi tagit oss till Cooler Masters monter som ser jävligt fräck ut. De har en fet lastbil här med massa gamingstationer bland annat. Och vi har fått tag på Glenn här från Cooler Masters som ska förklara lite vad som händer.
So Glenn, your booth looks pretty awesome. Can you tell us a little bit about what's happening here? This is called the Master Ride. It's our event truck. We use it to tour all events in Europe. We're going to the biggest events, EGX, Paris Games Week, DreamHack, Gamescom. And this event is a special event for us because this, as you can see, we teamed up with Doom Eternal. So in the truck you can play for the very first time Doom Eternal. Doom Eternal will launch March 20, 2020, and you can already play it in our truck. And you can, not only you can play it, but you can win awesome Doom prizes, such as the Doom Collector's Edition, a Doom goodie bag, Doom dolls. That sounds pretty fun. I think I'm gonna try the game out myself before we leave. Går vi och kolla lite och filma lite och se vad som händer mer här. Nu har vi tagit oss till MSI's monter som ser riktigt imponerande ut. Det är nämligen två våningar. Jag ska se om vi kan hitta någon att snacka med som kan förklara vad som händer här. So we're in the MSI booth and we're gonna talk to Amanda here who's gonna explain a little bit about what's going on here in your booth. Okay, so MSI booth is, this year we have MSI House. From the outside especially you can see it, you're entering a house. And it's a house because MSI has a lot of different aspects. Of course we are a gaming company, but we also have creators projects. Yes. So this year we have a house that has three different rooms. Creator room with the Wacom tablets where you can draw and engage in your creativity. We have MSI Gym for all the gamers to exercise their most important muscles or fingers. Okay. Okay. And we have the MSI Gaming Living Room where you can just chill on some couches and game on the TVs. Okay, I see you have a second story. Yes. What's going on up there? So we have 6v6 tournaments for Call of Duty and we have 6 seats under and 6 upstairs. Yeah, there's a lot of stuff going on here and your booth yes. looks really, really cool. Thank you. We are very proud of it this year. Yeah, I thought I was going to give it a try, the whole exercise thing, if that's you okay. You should. I think you have a scoreboard here, right? Yes, you have to beat one of the top 3 scores to get a goodie from us. Okay. We're going to try it out and see what my score gets. Så då ska vi testa någonting som kallas för aim booster. Det dyker upp små måltavlor på skärmen och man ska snabbt skjuta på dem. Detta för att testa aimet som vi alla vet inte är min starkaste sida. Men vi kör och ser var vi hamnar. Så jag får liksom 13 poäng, jag har fått 11 poäng. Om vi kollar på scoreboarden så ligger det just nu på 155 och 122 och 107. Och så att ni vet, vi bekräftar något ni redan vet. Mitt aim är inte bra. Något som jag tyckte var skitfett var att det finns en liten tatueringsstudio på DreamHack den här gången. Där man kan komma hit, det finns lite gaming-relaterade motiv. Så kan man få en helt gratis tatuering här. Men då gäller det att vara snabb, för det tog ungefär en timme sen var alla tiderna tagna för hela eventet. Jag har kämpat väldigt mycket för att försöka få en tid, men det har inte gått så bra än så länge. Så vi får se om det öppnar upp sig någonting. Då går vi vidare. Logitech har också en riktigt fräsch och clean monter med väldigt mycket folk här. Nu kör han någon Fortnite-grej. Det är inte riktigt min cup of tea, men det är väldigt många som gillar det. Corsair är ju också här. Och i sin monter så visar de bland annat upp skitfräcka byggen med det här Hydro X Series. Som är deras custom loop vattenkylningssystem. Som jag har varit väldigt sugen på att göra ett bygge med. Så att här finns några riktigt snygga byggen av det. Och så finns det en del olika aktiviteter som händer här också. Men väldigt, väldigt coola byggen har de främst av allt. Let's go! Kommer ni ihåg den här första aprilskämtet gjorde för något år sedan med en RGB-stol? Ja, någon tog det skämtet till nästa nivå. Sådär, har ni fått en lite mer genomgående rundvandring av själva expon och vad det är som händer här och vad man kan göra. Har ni inte besökt DreamHack så rekommenderar jag verkligen att ni gör det någon gång. Det är väldigt svårt att fånga allting på film, speciellt känslan av att vara här.
Så att, ja, det var allt för den här gången och vi ses snart igen. Ta hand om er där ute.